gästande tränare ger sin syn på matchen och därefter. Tolle, säger du? Ja, jag börjar med att gratulera AIK till segern. Vad gäller själva matchen så blir den ju ryckig och såklart påverkad av den tidigare utvisningen på Rasmus. Tycker vi bortifrån tidig boll i Djurfilva. Jag tycker vi börjar matchen känns ganska bra. Vi har hyfsat kontroll på det vi sysslar med och skapar lite halvvägen där. Kalle fram någon gång till på lite bra lägen, inte riktigt får iväg skottet så. Tycker jag vi klarar av att hålla upp det hyfsat efter utvisningen i kanske en halvtimme något sånt. Sen börjar det bli lite jobbigt, det blir lite för mycket inlägg och hörnor och så. Då blir det lite tyngre i slutet på halvleken. Inför andra halvlek då är antalet på plan utjämnat igen och vi pratar ihop oss lite om hur vi ska spela. Tycker väl att det redan från början i andra halvlek att vi gör ingen bra andra halvlek. Det är väl anständigt men inte tillräckligt bra och framförallt är jag mest besviken på i sista kvarten när vi är alldeles för stressade och håller på att skicka massa tidiga långa bollar. Och tålamodet tryter där tyvärr så det är... Bra, det går lättare först absolut på slutet och vi skapar någonting som är riktigt nära med några av två nickar som är ganska nära på slutet. Men jag är för stressat, även om jag förstår att det kan bli så ger vi oss inte riktigt chansen när vi chansar lite för tidigt. Tack så mycket. Bartos? En väldigt speciell match såklart. Så på det sättet de skenorna som händer i matchen. Först får de en utvisning och sen så då förändras lite matchplanerna och så här hos båda lagen. Jag tycker att vi under den perioden så vi är lite slarviga med boll tycker jag. Jag tycker att vi liksom tänker att nu ska det bli lite enklare och vi försöker trycka in bollar på små ytor i deras, mellan deras mittfält och backlinje och så tappar vi den och så får de kontring och så drar vi på oss någon fast situation där de såklart med en man mindre flyttar upp folk och jag är inte riktigt nöjd med den perioden när vi spelar med en man mer och det är klart att vi kommer för efter en stund så kommer vi högre upp i planen och i slutet av första halvlek så skapar vi lite mer och vi får lite tryck på dem. Den perioden kunde vi gjort bättre tycker jag. Andra halvlek så ja, jag kan inte undgå att nämna Nikos utvisning. Men det ska jag kommentera någonting om det, jag kommer säkert få någon fråga om det, så tycker jag att det är riktigt konstig situation. Du gör både mål och får en spelare utvisad. Och jag tycker liksom till Nikos försvar, du gör 1-0 i derby inför 42 000 och han tappar. Det är liksom, han var oerhört ångerfull och han vågade inte komma ut och titta på matchen ens och visste inte ens att vi hade vunnit när jag hämtade honom i omklädningsrummet efteråt. Så. Stackarna, vi har alla gjort våra misstag. Men ja, andra halvlek så tycker jag att det handlar bara om att vinna matchen. Det handlar bara om att vinna matchen, det handlar bara om att stänga matchen. Jag tycker att liksom, vi har inte mycket målchanser framåt och så. Utan vi har väl en där i slutet där vi kommer 2-1 som vi kunde ha förvaltat bättre. Så att, jag kunde få en lite lugnare avslutning på matchen, men jättenöjd såklart. Vi ligger där vi kunde drömma om att vi vill ligga när vi går in i det här efter det här uppehållet. Tack. Tack så mycket. Frågor? Men hur ser båda tränarna på att ni är lag? Båda var nästan bättre med Emma mindre än vad ni var i de andra perioderna. Men ni spelade ju jättebra med Emma mindre, som du sa, under fast första 25. Och ni är ju nästan också bättre när ni är lika många åtminstone än vad ni är med Emma mer. Vad beror det på, Tony? Ja, jag tycker nog att vi var ganska bra liksom från minut ett och framåt. Det var precis det första som händer, att de får en boll som rinner in bakom oss. Annars tyckte jag var bra liksom redan innan utvisningen. Det är väl snarare att vi inte orkar sen, tror jag. Det blir liksom inte för jobbigt med en man mindre i det långa loppet. Så att det räcker ungefär en halvtimme. Sen blir det, ja, man börjar bli lite sen in i ytorna och det blir svårare att hålla i bollen. Så att, jag tror mest om det att göra i vårat fall. Och sen tycker jag svara på frågan i andra halvlek att vi blir för stressade och har lite för bråttom och riskerar bollen helt enkelt. Jag tycker vi nu spelar med en formation som
Vi spelade 4-4-1 i princip. Det är väl ingen formation vi har tränat på. Och jag tycker ändå att vi gör det bra försvarsmässigt, men jag tror att din fråga nog grundar sig lite grann i vad vi gör med bollen. Lite så. Och när vi spelar med en man mer där, så som jag sa, jag tror att vi får den här känslan att nu jäklar, nu ska vi börja skapa målchanser och avgöra. Men det är inte så lätt att spela med en man mer i fotboll. Det är klart att det är lättare, inte det jag menar, men ni förstår vad jag menar. Det är, motståndaren blir lite mer kompakt och har ju såklart lite mindre att förlora också. Så det är ett mentalt spel. Hur gick resonemanget kring skiften och så, dels efter AIKs utvisning dels efter er utvisning och dels efter AIKs utvisning? Vi enade som en plan i Persson, hade gått till tre mittbackar i slutet när vi liksom inte riktigt orkade hålla upp laget längre, så hade vi en tanke om att spela lite olika i anfall och försvarsspel i början på andra halvlek, men tycker liksom inte riktigt att vi fick något bett, så då valde vi att vrida om en gång till någon och låta Jesper Löfgren spela ytterback, som man inte är jättevan vid med en formation som vi ofta spelar, en sorts 4-2-3 som vi ofta har i träning när man är en man kort, så då kändes det ändå hemtamare, men fortfarande, som jag sa tidigare, det är lite för tidigt att söka avgörande bollen. Vad säger du om Rasmus utvisning? Tycker du att den är korrekt? Det är den säkert. Svårt att se från bänken. Fanns med andra situationer som är mer tveksamma i den här matchen. Den var säkert rött. Vad tänker du då på för andra situation? Nej, Stefan Edelberg har varit utvisad redan innan, långt innan de får sitt ledningsmål. Han kommer flygande in med två sträckta ben rakt mot Hampus Villell, tror jag. Det finns säkert straffsituationer och liknande, men så är det. Ibland får man det inte. Så att, jag tror definitivt att den var korrekt. Glenn gjorde nog så gott han kunde i alla dessa situationer. Några fick han garanterat rätt. Hur är det att möta AIK där i andra halvlek, när ni vet att de är så starka försvarsmässigt, när de får försvara en ledning? Vad är det för typ av lag man möter då, och hur svårt är det att bryta ner ett sånt lag? De är ganska bekväma så länge man liksom inte kommer in i ytor som är obekväma för dem. Får jobba framåt. Tycker väl inte att vi liksom testade dem riktigt, i och med att anfallen blev lite för korta. Vi hade kunnat göra den perioden bättre. Vad säger du till Nico nu, eller hur jobbar du med honom efter? Han är ju fullt medveten om att det här blev väldigt fel och det kunde ha slutat väldigt illa. Så jag tror att han har nog, just nu så tror jag att han har mer känsla om vad det här kunde ha blivit för problem för oss, än att ha en känsla av att han faktiskt avgjorde det här läget. Men vi måste ha den kulturen, tror jag, där att även om det hade blivit fel, att vi måste inse liksom att misstag sker, och vi har alla gjort de här. Alla som har spelat fotboll har gjort saker som inte har gynnat laget, och man begår stora misstag. Och det kommer aldrig hända igen. Jag behöver inte läxa upp honom eller så, utan det är Nico, en fantastisk kille som gör så mycket för det här laget och underkastar sig så mycket för att laget ska gå bra. Och vi måste acceptera att sådana här misstag sker, även om vi inte önskar. Det var ju fullsatta läktare idag. Mycket folk på säsongen på väldigt länge. Hur var det, tycker ni, att få spela inför så mycket publik? Eller spela, vara tränare inför så mycket publik? Ska jag börja på den? För vår del så är det ju liksom nästan diametralt motsatt i förra derbyt. Förra matchen fick vi väldigt mycket gratis i det här. Det var vi mot alla. I den här matchen så hade hela, jag ska inte säga hela arenan med oss, men vi har ju definitivt väldigt många fler hemmasupportrar här, och vi kände innan matchen att vi liksom med vår matchstart ville få med oss läktarna på ett bättre sätt än vad vi fick, och det där kanske ligger lite min besvikelse i första halvlek, att vi får inte, för att vi har ju ett friläge där efter bara någon minut, och då blir det här trycket, så man måste ju vara lite smart i det här och försöka få med sig trycket och momentum, och det lyckas vi inte riktigt med. Så, men annars så är det ju helt fantastiskt. Jag hörde några i korridorerna där när jag gick upp till TV-studien, att det är som att liksom
allt med corona är förlåtet för någon som sa, hörde jag. Liksom, eller allt med corona är glömt nu när vi får vara här på ett derby. Så. Det har betytt mycket för, det betyder väldigt mycket för många människor här. Ja, kan bara instämma att fantastisk inramning innan matchen och under matchen. Sen svårt att glädjas åt det liksom just nu. Men det är härligt att ha publiken tillbaka. Det är ju extremt tajt guldstrid nu, givetvis. Det är ju många matcher kvar, 8 matcher kvar att bli. Men om Malmö vinner idag så är det ju 3 lag på samma poäng i toppen. Vad tror ni om hösten? Öppna frågor, Bo. Men vi kör, Tom. Du får. Ja, det är väl inget nytt. Det har vi sagt hela tiden att det här kommer nog, det kommer leva en stund. Det är ni i media som säger att allsvenskan är avgjort så fort något lag vinner och något annat förlorar. Och man kryssar man en match så är man i en formsvacka och sådär. Så att vi är otroligt besvikna över dagens resultat. Men vi kommer åka tillbaka till Kaknäs och börja träna igen och vara med i hela racet ut när vi drar igång igen. Som Tolle säger, jag tycker att det man hör in från media så är det ju efter varje omgång så är det något lag som är borträknat och något lag som har blandats in och sådär. Så det är väl klart att det är en otroligt spännande höst och det är ju helt fantastiskt roligt att vara med i ett sånt race. Alltså, det kan ju inte bli bättre. Så vi njuter av varje sekund. Har du fler frågor? Yes. Det blir ju två röda kort och det känns som att spelarna påverkas en del av liksom byttrycket. Jag tror att det är båda egentligen. Försöker ni förbereda er på det på något sätt? Eller? Ja, vi pratade om det att liksom, även om du vill få med dig läktarna i momentum och så får du inte tappa huvudet. Alltså, du måste ha en kontrollerad aggressivitet. Herregud, vilken föreställning det blir när liksom du får det här trycket från läktarna. Jag menar, vi har ju sett några coronaderbyn när det inte är liksom i närheten. Så. Det är en kontrollerad aggressivitet som gäller. Och i vårt fall, i Nikolas fall, så tror jag inte det är någon, att han liksom går över gränsen. Utan det är mer av att han glömmer bort att han redan har ett gult. Så det är nog inte att han tappar huvudet på det sättet. Okej. Tack för idag. Tack.